Linus Nissen, först och främst stort grattis till segern här. Tack snälla, tack snälla. Du, SM-finalserien är igång och finalmatch 1 är spelad. Hur skulle du summera den så här direkt efter? Men jag tycker väl att vi börjar lite krassligt första perioden. Tycker att Rögle tar initiativet direkt, trycker ner oss. Men vi spelar ett bra försvarsspel och håller dem på utsidan. Sen andra perioden tycker jag att vi går in och spelar den hockeyn som vi ska spela. Som vi har visat att, den har gett framgång. Så vi tar rygg på det inför tredje och börjar jävligt starkt. Så jag menar, vi leder i en final. Det är klart att det blir lite passivt i slutet, men annars tycker jag att det är overall en väldigt bra match av oss. Du får bra med speltid och missbrukar inget förtroende. Vad säger du om din insats så här långt i slutspelet? Men jag tycker att det är otroligt kul att få spela, få chansen. Jag tycker väl att jag har tagit den ganska bra. Och, jag menar, vi är 6 backar just nu som gnuggar på där ute. Man har ingen tid att tänka, det är bara att gå ut och köra. Jag vet vad jag kan, så att det är kul att man får visa det. Ni vinner med 2-1. Vad är det som gör att ni går segrande ur här ikväll? Ja, men som jag var inne lite innan på där, att vi spelar inte alls vår bästa hockey första perioden, men vi spelar ett jävligt bra försvarsspel. Håller dem på utsidan. Sen andra och tredje, så vi kommer som en grupp överallt. Femman från försvarszon till anfallszon och vice versa. Så att jag tycker att vi går välförtjänta med en vinst. Nu blir det att ladda om inför finalmatch 2 som även den spelas här i Vida Arena på måndag. Vad tar ni med er från denna matchen och vad ser du för förbättringspotential? Men vi vill ju såklart komma ut starkare än vad vi gjorde förra perioden. Eller den här matchen menar jag. Men sen tycker jag att vi ska ta med oss vår andra period och även tredje. Vi spelar med enorm styrka, stänger ner dem och skapar otroligt mycket chanser framåt också. Så att det ska vi ta med oss, absolut. Tack för att du stannade till. Nu får du in till grabbarna. Tack så mycket.